Som väldigt många av er vet så har Sverige på senare tid drabbats av en kränkthetskultur. Många använder en offerroll i samhället för att nästan ta sig fram. Med mig för att prata mer om detta har jag kränkthetsexperten Alexander Bard. Välkommen! Tack så hemskt mycket. Berätta, hur har vi hamnat här? Ja, så kränkthet har folk spelat på alla tider och det måste man i sådana fall genomskåda varje gång det händer. Jag brukar säga att när man går in i offentlig debatt så är faktiskt en känsla inget argument. Däremot kan man argumentera med fakta. Och varje gång man argumenterar med fakta så lyckas de slå de som argumenterar med känslor. Det betyder helt enkelt att kränkthet är någonting man själv bestämmer sig för att skapa in i sin egen skalle. Det går inte att göra en annan människa kränkt och den bestämmer sig för att man har blivit kränkt. Men varför blir folk kränkta av fakta? Det är någonting som jag märker gång på gång också och jag blir så trött på det. Jag tror inte de blir kränkta alls. Jag tror de spelar på det kortet. Det är helt enkelt så att när man inte har några fakta att komma med och man inte kan vinna debatten med vanliga argument, då tar man till sina egna känslor som det är våra argument överhuvudtaget. Det är en sak till jag kan lägga till det också. Ja. Och ett problem med det här är att kränkthetskultur leder till att de kränkta människorna tycker att de ska få spela ut sin kränkthet offentligt hela tiden, men de tar inget ansvar för följderna. Och det är där man ofta genomskådar dem. Det är för ju människor som argumenterar med fakta som är också intresserade av problemlösning. Mm. Det vi upptäcker relaterat att människor som spelar på sin kränkthet är inte intresserade av att lösa problem. De är snarare intresserade av att behålla problemen för all evigt så de alltid går tillbaka och tankar nya poäng från den där kränktheten. Men vi vet ju att de här idéerna också sprids väldigt mycket på universiteten och så. Jag har själv läst såna här mångfaldsstudier och genusteori och sånt här. Varför finns det de här sakerna på universiteten också? Jag tror det är så att de gamla institutionerna i vårt samhälle, och där ingår politiken, akademierna, massmedierna, alla kolumnister i massmedia är ju kränkta numera. Och det är de här gamla institutionerna, även den gamla industrin skulle jag säga, även marknadsföring, annonsering och sånt som gamla företag håller på med. De som inte klarar så bra det digitala helt enkelt. Mm. De håller på med den typen av kultur. Och de här institutionerna är ju så att vinnare idag, de är ute i det digitala. Vi har ju suttit här under coronaåret allihopa som du och jag är med och gjort massor med grejer online. Och vi har våra Zoomcast, och podcast, och webcast. Och vi får hundratusentals människor som följer oss med det vi gör. Mm. Och då är det ju så att vi har egentligen lämnat hela arenan öppen med de gamla institutionerna. Det som var den gamla världen före det digitala. Och det är där de här kränkthetsmänniskorna har flyttat in. För i vanliga fall ska de inte höras alls i samhällsdebatten eftersom de inte bidrar med något konstruktivt. Mm. Men nu är de på vägen av gamla institutionerna, inte minst genom universitet och högskolor och gamla massmedier. Och där sitter de och skriker om alla sina känslor hela tiden som barnungar. Men det känns som att hela samhället på ett sätt har genomsyrats av de här idéerna. Alltså, finns det något botemedel? Hur gör vi för att knäcka den här kulturen? Ja, jag pratar alltid om det. Den här senaste boken, nu ska jag vara lite amerikansk här och hålla upp den senaste boken jag skrev med Jan Söderqvist. Och det är som självklart en matchande skjorta i samma färger. Lite stil här, i alla fall. Digital libido, sex, makt och våld i nätverkssamhället. Och det är en väldigt mörk bok. Men den är mörk därför att de kommande 30-50 åren ungefär kommer att vara väldigt kaotiska och mörka. Oh, men det vi ser framför oss sen, Söderqvist och jag, och gjort i alla våra böcker, det är att vi kommer göra vad vi kallar ett uttåg in i den digitala världen. Mm. Och så småningom kommer den digitala världen äta upp absolut allt. Mm. Och det blir väldigt tydligt under det här coronaåret att digitala kommer till slut vinna allting. Mm. Det vill säga alla våra viktiga beslut gör vi digitala. Allting vi vill ta reda på gör vi där. Alla våra beslut fattar vi där. Det är till och med så att vi träffar inte nya vänner och vi går inte ens på en dejt utan att träffa dem digitalt först längre. Mm. Och då är det så frågan, vem kommer att bli vinnaren i det digitala? Det kommer bli vi netokrater. Det kommer bli vi som redan från första början har satsat på att det digitala är vår plattform. Här vill vi uttrycka oss. Och det är därför också folk kommer hit. Därför att vi håller oss till fakta, vi håller oss till sanning och vi ger människor vår ärliga åsikt baserad på vår egen världsbild. Mm. Och det är det som en civiliserad debatt ska handla om. Men hur kan vanliga människor, opinionsbildare, jobba för att förbättra det här? Hur kan vi agera? Eller liksom, kan vi göra någonting? Ja, jag tycker att vi ska fortsätta arbeta med digitala sfären. Och sen tycker jag vi ska underminera de gamla institutionerna för vi behöver inte dem längre. Det är ingen av oss som behöver reklam längre. Det är ingen av oss som behöver marknadsföring längre. Det är för att vi går till algoritmerna online idag och när vi ska köpa någonting eller vi ska kolla på någonting eller träda på någonting då kan vi göra det själva med våra algoritmer. Annonserna är bara i vägen. Därför adblockers är ett fantastiskt digitalt instrument. Spamfilter är också ett fantastiskt instrument. Ta bort all skit i våra flöden så vi kan komma åt det vi verkligen vill komma åt hela tiden. Så det betyder att om vi går in i digitala och satsar på det och gör som ni gjort här med Riks, att vi bygger våra egna nya tv-studior och våra egna nya tv-kanaler och bygger våra digitala världar istället. Då kan vi också gå ut och argumentera för politiskt att vi ska inte ha några resurser längre till Sveriges Radio. Det ska inte gå några pengar längre till Sveriges Television. Vi behöver inte de gamla kvällstidningarna. Vi behöver inte de gamla institutionerna och framförallt vi behöver inte högskola och universitet heller. De kommer vara borta inom något decennium.
Vi behöver dem inte. Mm. Varför ska de då få våra skattepengar? Jag vet att du har engagerat dig i Medborgerlig Samling också, det politiska partiet, ett litet parti. Kan du berätta, varför är du engagerad där? Och jag gillar också Medborgerlig Samling. Ja, ungefär så brukar jag säga att det Sverigedemokraterna gjorde för varmkorven, det kommer Medborgerlig Samling göra för sushi. Det vill säga att Sverigedemokraterna gjorde en fantastisk sak. Det var så att den svenska vänstern svek den svenska arbetaren på 1980-talet. Mm. Man var väl helt enkelt i medelklassen trött på att arbetaren inte ville göra någon revolution. För arbetaren tyckte om att gå till jobbet och få skäligt betalt. Och en fackpamp som förhandlade fram en bra lön. Och när då den medelklassvänstern hittade på löntagarfonderna på 80-talet gjorde arbetarna uppror i Sverige. Det vill säga det riktiga upproret. De sa att vi företräder våra egna intressen bättre än vad ni politiker för medelklassen gör. Mm. Och då lämnade arbetarna vänstern. Det är Sverigedemokraternas stora gärning. Tack Jimmy Åkesson och allihopa. Därför att då fick arbetarna äntligen egen röst i Sverige som handlar om vilken nation Sverige ska vara. Mm. För arbetarna har alltid varit nationalist. Det som händer idag är att nu har äntligen den svenska medelklassen, den bildade svenska medelklassen, de med en bra akademisk bildning i botten och som bryr sig om sina barnbarn och kör omkring i sin Tesla och betalat av lånen på villan i Bromma. Nu börjar de bli oroliga över att våldet och allt annat äter sig närmare deras värld. Mm. Så nu vaknar även den svenska medelklassen. Och det de inser då, det att decemberöverenskommelsen för några år sedan innebar att den svenska borgerligheten svek den svenska medelklassen. Mm. Det är därför Medborgerlig Samling är en ny kraft som kommer fram i svensk politik idag. För egentligen så att Medborgerlig Samling gör idag för den svenska medelklassen vad Sverigedemokraterna gjorde för svenska arbetare för 30 år sedan. Men då är kanske många som undrar, varför ska man rösta på Medborgerlig Samling då, inte kanske Sverigedemokraterna eller något annat parti? Nej, politiken är ganska annorlunda och det betyder till exempel att Sverigedemokraterna företräder fortfarande en välfärdsstat och en högskattepolitik. Det gör inte Medborgerlig Samling. Medborgerlig Samling vill över hela linjen skära ner skatterna radikalt. Mm. Bland annat just för att få bort de gamla institutionerna som bygger på gamla medier. För att de behövs inte samhället längre och därigenom ska medborgarna själva få uttrycka sig. Och det är också därför namnet Medborgerlig Samling finns där idag. Mm. Sen ska vi också komma ihåg att det Medborgerlig Samling gjorde att man grundades ju efter decemberöverenskommelsen. Man insåg helt plötsligt att efter många år att borgerligheten hade redan svikit medelklassen och blivit sossar. Och de var ingenting annat än sossar längre. Moderaterna ville bara komma åt makten och då spelade de sosse-light. Mm. Och var det någonting borgerligheten inte ville ha så var det sosse-light. Och det är därför Medborgerlig Samling finns idag. Ja. Ja, jag håller helt med om Medborgerlig Samling och jag vill tacka dig för att du kom hit idag, Alexander Bard. Och tack för att ni tittar på Riks. Tack så hemskt mycket, Emmy. Och du är ju en väldigt ful och tjock och gammal kärring. Jag vet, jag är så... Jag säger det, Riks är smarta. Ni har så underbara, härliga, smarta, snygga tjejer i rutan. Det är fantastiskt att vara här. Det lät väl sexistiskt. Tack så mycket, Bard. Nej, det är okej. Tack, Tack så mycket.